Det här är Alfons. Nu är Alfons 13 år. Tonåring. Ikväll ska Alfons på kalas. Hemmafest. Hos Millan. Men Alfons är nervös. Pirrig. Tänk om Millan vill hångla. Tänk om det blir fingerpull. Alfons är rädd. Livrädd. Att det ska vara som storkusinerna har sagt. Att det kan lukta makrill. Alfons tänker. Tänker och tänker. Man kanske kan ha några arbetshandskar eller någonting. Jag kanske kan provbulla på Molgan. Pappa, får jag låna verktygslådan? Mm, säger pappa bakom tidningen. Men akta dig för sågen, Alfons. Alfons 13 år.